på scenen. Är du redo? Ja. Härligt. Då är du välkommen upp. Jag tar, ja, tack. Så, ja. Så. Och så. Ska vi, ja, tack. Så. Ja, så. Ja. Så, ja. Jo. Oj, ja, precis, tack. Ska vi se? Eller, ja. Jo. Ja, exakt. Jo. Varmt välkomna hit idag. Mitt namn är Viktor och den kan stå där. Ut så. Och lite hit. Och öst och topp eller bak. Ja, just det. Och så, ja, lite till. Ja, det blir bra det. Ja, det blir bra det. Tack. Tusen tack. Som sagt, mitt namn är Viktor och jag är här med en föreställning som heter Viktors Varieté och Virvar. En stor applåd för mig, tack. Ja, ni får klappa som om ni vore. Ja, tack. Ja, jag har då med mig när jag är ute en stycken ACK, anti-coronakur med en dispenser här bak för att kunna på så sätt desinficera små kryp på tassar av mindre folk och människor. Jag ska avlägsna denna för att ja, då ska vi se. Ja, som sagt, där. Oj, det är det här. Så. Jag skulle kunna börja med min outfit. Så här, Harrods och så vidare. Men jag ska inte dröja mig allt för länge vid detta. Utan genast ge mig kast med lite mer avancerade saker. Jag har här i min väska en hel uppsjö med saker från jordens alla fyra hörn. Ja, ifrån Kina och ifrån Kuba. Och då är ju som frågan, jag tänker så här, har ni lust att följa med mig på en resa till Kuba? Ja, lysande. Jo, ni kanske känner att Kuba är känd för sina tobaksplantage. Det stämmer va? Ja, de är alltså odlar tobak, skördar den, torkar den, rullar den till cigarrer som fina damer och herrar röker i salongerna. Ja, men det är inte själva cigarrerna i sig som jag är intresserad av, utan det är cigarrboxarna. Ett ögonblick. Se här. Sådana cigarrboxar. Dessa skickas de runt om. Så. Kubansk cigarrboxjonglering. Har ni lust att se detta? Ja, då ska jag ta fram ytterligare två sådana. Konstfärdiga Las Palmas Cigars Hand Rolled in Cuba. Ja, går till som så här. Jag ska avlägsna denna tweed kavaj från Harrods, placera så här. Och tänker att inför denna kubanska cigarrboxjonglering så behöver vi lite annan musik. Inte sant? Ja, vi provar om det funkar. Ja. Så mycket. Kubansk cigarrboxjonglering. Och från mexikanska golfen så ska vi ta oss lite längre, hur kan vi tänka här, västerut. San Francisco.
1923. Jag var där och uppträdde med barnen med Bailey eller Ringling Bros. Ja, det var det stora tältet. Det doftade sågspån, lite elefantbajs, men ja, det hör ju cirkusen till. Där uppträdde jag som jonglören Victor. Har ni lust att se detta sprakande nummer ifrån cirkusens guldålder San Francisco 1923? Ja, ja, precis. Som så här. Bollarna, ja, de låg på scenen, utplacerade fem stycken i rad på ett sånt sätt. Självaste Barnum himself presenterade mig. Ladies and gentlemen, give up a big hand for the only one from Sweden, the astronomous amazing Victor! Ja, hur står det till med tiden? Hur mycket har jag kvar totalt? Söken? Ja. Då är det som så här att normalt när jag är ute så brukar jag komma till någon slags final. Ja, att jag har material här i lådan för cirka timme. Men eftersom det är ett virvar så blir man... Ja, det kan bli det ena och det andra och det brukar bli cirka 35 minuter långt. Ja, jag brukar avsluta med att ta upp dessa och så säga så här att jag ska utföra... Ett riktigt farligt och spännande trick. Har ni lust att se detta? Ja. Och sen så kommer jag då liksom ta upp någon frivillig ur publiken. Inge, du är frivillig. Det står över hela dig. Varsågod, kom. Ja. Mina damer och herrar, en stor applåd för Inger. Och nu går det väldigt snabbt här, Inger. Men ni får göra vårt bästa. Inger tar plats på scenen. Du har ju sett att jag kan hantera dessa och jonglera. Vill du lägga dig? Ja. Tanken är då att jag, Victor, ska jonglera över Inger. Ja, är du trygg med detta? Det blir jättebra. För att göra det här alldeles spektakulärt, onödigt spännande, så byter jag ut dessa mot dessa. Ja, se där. Ja. Det känns det mindre bra. Kan vara så att någon i publiken tänker att jaha, vad är det där för några konstiga? Det är säkert någon form av plast eller någonting så här. Men det här är äkta argentinska slaktarsablar. Ja, så. Och då så, mina damer och herrar, kommer vi till finalen. Ja, det är så. Ja, det är som Sylvia Plath säger, vi ska alla dö. Ja, mina damer och herrar, då vill jag hjälpa till att kan få en sån här någon form av trumvirvel på, ja, det ser det. Och när jag kommer över här borta och då förhoppningsvis fångar den sista så ett jubel utan dess like. Är ni med på det?
Trumvirvel, mina damer och herrar. Ja, Inger, nu kör vi. Ihop där, och det är tajt. Och håll andan. Ja, nu kör vi. Större trumvirvel. Ja. Oj, oj, oj. Oj, oj. Mina damer och mina damer och herrar. Inger. Ja, det är stora, stora. Ja, säkert. Ja, det är alltid tur när det funkar första gången. Ja, man får ju bara en chans oftast. Tack. Ja, ja, tack. Ja, jag brukar fråga om det är försäkringar gäller och så. Och som tur är så är ju alla barn försäkrade i skolan. Ja, jag brukar också ha med mig säkerhetsglasögon för att det blir dålig stämning om de kommer hem med lapp för ögat. Ja, det var så här otrevligt. Ja, ja. Ja, och sen så har jag då som sagt ett och annat piskor och tulpaner. Ja. Man vet inte vad som finns här i. Och på detta sätt så presenterar jag då en föreställning. Och alla deltagarna får följa med på en virtuell resa. Ja, i Kina, Diablos, Kuba, cigarrboxar, San Francisco, London. Ja, det är ända i Pakistan faktiskt. Ja, då är det lite andra trick som jag presenterar. Ja, och sen efteråt, föreställningen är klar, så brukar det bli någon form av workshop. Ja, då får alla deltagarna prova på jonglering. Eller någon form av objektmanipulation som det handlar om. Dock inga knivar. Nej, det brukar främst läraren dra gränsen. Ja, jag säger ja till det mesta. Men vi har regler att förhålla oss till. Hur är det med tiden nu? Ja, men se där. Ja. Det är då det slut. Och då tackar jag så mycket för mig. Nordcirkus. Tack. Viktors varieté och virvar.